Ja men hej och varmt välkomna tillbaka till O-ringen TV, tillbaka igen inomhus för första gången på riktigt länge. Det är lite så skönt i höstrusket får man väl ändå säga. Steget före, är det något som ni känner att ni har bra koll på? Kan man applicera på mycket här i livet, men jag tänkte väl framförallt snacka om hur man kan använda det i sin orientering då såklart. Steget före, jag ska säga steget före eller framförhållning är också någonting man brukar snacka om. Framförhållning i sin orientering, det är jätteviktigt. Om man blir duktig på det här, ja då har man extremt mycket att vinna på. Inte bara ur liksom ett löphastighetsperspektiv, men också hur säker ens orientering är. Man får en betydligt säkrare orientering med en framförhållning. Och det handlar ju mycket om att veta vad man förväntar sig ska komma härnäst. När jag har dålig framförhållning eller när jag inte riktigt har det här med steget före, då brukar det för mig kunna vara lite så att jag springer och så ser jag en punkt i skogen, det kanske är en sten, och så läser jag på kartan och ser okej, ja men där är min sten, och sen springer jag vidare och ser en brant och så kollar jag på kartan igen och ja men där är branten, ja just det, och så fortsätter man så det liksom. Men det blir lite så hackigt, och för varje gång man får ett sånt där hack då så tappar man ju lite tid, och det blir dessutom mindre säkert, för det finns ju en risk att du råkar läsa på fel punkt när du läser den här stenen. Till exempel, då kanske du råkar läsa på fel sten och på det sättet då kanske glider iväg. Det här var ju snackat om i våra bomavsnitt också, och det återkommer ju lite här med framförhållningen då, att det är jätteviktigt att ha en framförhållning. För att när man har den här framförhållningen, man memoriserar lite att okej, nu ska det komma en höjd med en sten vid, och sen så efter den ska det komma en stig, den ska passera vid en punkthöjd, och sen så fortsätter jag och då ska det finnas en brant som jag ska upp på vänster sida av och så vidare så. Man får mycket mer precision i sin orientering, man kan liksom korrigera på ett mycket finare sätt, och man som sagt då, man kan undvika bommar, man kan få det här berömda flytet som vi också brukar snacka om i orientering. Det är ju något som är väldigt eftersträvansvärt. Man vill ha flytet i orienteringen. Hur ska man jobba med steget före då? Jag brukar kanske memorera ungefär nästa detalj och detaljen efter det, eller liksom de två grupper av detaljer som kommer upp ungefär. Men det får man lägga på helt sin egen nivå. Det kanske, man vill ju inte läsa in för mycket, för då kommer man inte kunna hålla det i huvudet. Men samtidigt så vill man ha så mycket som möjligt då, för att ha så bra framförhållning som möjligt också. Men det blir ju en personlig grej liksom att öva in då. Och jag ska också säga det att här kan man också, det tror jag vi snackat om i tidigare avsnitt, men det är jättebra också när man ska ta sin kontroll. För har man bra koll på sin kontrollring, ja, då kan man också få en hög hastighet in till sin kontroll. Det blir mycket säkrare kontrolltagning, man vet exakt vad kontrollen ska vara. Och sen så också framförhållning ut. Man vet vilket vägval man ska ta, man vet vilket håll man ska springa åt. Man kan redan från början få rätt riktning ut från kontrollen. Det är jätteviktigt. Och jag brukar försöka memorera liksom att jag vet kanske att jag har min höjd, och sen så är det en liten sänka i slutet av den här höjden, och innan det också ska det komma en sten. Och speciellt om det är mycket detaljer kring sin kontroll, då blir det ju jätteviktigt att läsa in och se vad har jag för detaljer som jag måste se in till min kontroll. Vad är det jag vill veta där då? Men det var väl egentligen allt jag hade för steget före och framförhållning. Har ni själva några tankar på hur håller ni igång eran framförhållning när ni orienterar? Ni får jättegärna dela med er av det i kommentarerna. Annars, om ni tyckte att ni lärde er något från det här, så får ni jättegärna trycka en tumme upp. Om ni vill fortsätta följa oss under vår resa här, så får ni jättegärna göra det genom att prenumerera på kanalen. Och så kan man trycka in en sån här liten klockikon där nere också, ifall man vill få en liten notifikation nästa gång vi släpper ett avsnitt. Men annars så får jag önska er en fantastiskt trevlig vecka, dag eller kväll, eller vad ni nu har för status i ert liv. Ha det gott. Hej då. Status i ert liv. Det var en bra en. Men annars får jag bara önska er en trevlig kväll eller någonting, så ses vi igen nästa gång vi ses. Vilket blir kanske om 2 veckor eller något sånt. Ha det bra. Hej.